då har jag gjort en touchdown här då. Jag följer bara folket. Jag vet inte fan vart jag ska hämta mitt bagage, men det är säkert här framme. Man ska säkert igenom någon passkontroll eller någonting också. Alltså vilken härlig morgon. Inte trodde jag att jag skulle vara i Alanya och springa morgonrundan, men det är jag. Och det är ganska skönt så här nu på morgonen, springer man liksom längs strandpromenaden och hela vägen. Men, och det är ganska skönt väder. Så att det här vädret som är nu, vad kan det vara, kanske 29 grader eller någonting. Men det har inte blivit det här kvava, utan när man rör sig så får man fortfarande lite så här svala vindar typ, så att man kokar inte. Men det är fuktigt, det är varmt. Det är inte plattat hår. Nu är jag på väg till en basar. Och enligt han som jag köpte vattnet av, så är basaren i det här trafikljuset fast ett kvarter upp. Så vi får helt enkelt se. Jag är säker på att det ska ligga en basar här någonstans. Jag kommer bara inte riktigt ihåg exakt vart. Runt här och letar efter frukt. Titta. Och jag springer och springer och så är det liksom här. Fritt med frukt och grönsaker. Och jag bara, åh, här måste jag handla. Herregud. Nej men, peoples, det är så varmt. Alltså jag, det är för varmt. Det rinner längs ryggen. Och jag ska tänka att jag ska ta mig till någon strand. Ta mig ett dopp. Se om jag kan svalka mig lite. Men jag skulle ju gissa på att vattnet är lika varmt som det uppe. Så man blir bara blöt, men man blir inte sval liksom. Men vi får se. Och så ska jag sätta mig och äta upp mina 150 000 jordgubbar som jag har köpt. Så att, men jag tycker det är så fantastiskt att vara här. Och jag älskar att jag är själv. Alltså, det kan låta konstigt, men jag älskar att jag är själv. Jag behöver liksom inte anstränga mig för att prata med någon eller göra något som någon annan känner att de vill göra, utan jag gör precis det jag vill. Och jag tänkte först att jag skulle dra på hammam. Och sen blev jag så himla sugen på frukt, för det finns ju ingen frukt att köpa i affären här, för man måste till basaret. Så nu, eftersom att de har ordnat minikylen i mitt rum, så har jag köpt massa frukt som jag kan ha där. Och det är ju bara nice. Sen får man ju se hur länge liksom, hur länge det håller. Men jag tänker att jag ska försöka ta mig tillbaka till hotellet nu, stoppa in frukten och sen gå ner till en strand och relaxa. Men det är duktigt varmt alltså. Så att jag fattar det där med att man har på sig sina favoritkläder. Men nu har jag tagit med mig halva garderoben hemifrån, så att jag kommer ha på mig allt. Och så får jag liksom skölja upp det i handfatet med lite tvål, för att jag är genom svett. Alltså det, jag tror inte, man kanske inte ser, men det rinner längs ryggen. Och håret, jag funderar på att sätta mig hos frisören och göra en Brazilian blowout. För att det här kommer inte funka alltså. Men vi hörs mer sen. Vi kan väl prata lite mat då, som jag har märkt redan nu, dag 1. Och mina liksom första 5 timmar här i Turkiet. Det är väldigt mycket snabbmat. Det är väldigt mycket liksom snabbmat, men det är ju det som folk vill ha. Man vill ha pommes frites, man vill ha hamburgare, man vill ha liksom... Ja, men sen de här klassiska liksom carbonara, pizza. Sen finns det ju absolut så här helstekt fisk. Och liksom om man går in lite grann i kvarterna, så kommer man till lite mer liksom, alltså turkiska grund, alltså i grunden turkiska restauranger, där de serverar väldigt mycket liksom grönsaksrik mat och kött. Men när man är längs med de här strandpromenaderna, då är det väldigt mycket fast food. Jag fick gå en mil för att köpa frukt på en basar. Det man kan tänka på om man ska åka utomlands är lite så här kost. Det är så här, kolla upp
kolla upp liksom, googla basar och den staden du ska till, eller googla liksom grocery stores och den staden du ska till, så att du vet vad för typ av mat du har i närheten av dig. Och sen så ett tips är att boka ett, du behöver inte bo på jättefancy hotellrum, men boka ett hotellrum som har en minibar. Om så, ber dem att tömma minibaren så att du kan få använda den till dina grejer, alternativt plocka ur. Alltså den här minibaren var ju bara tom. Och det är för att man ska kunna ha sitt vatten eller liksom någon frukt och så här. Men sen som sagt, alltså jag känner ju till Alanya, så jag vet ju hur det funkar här. Vilket gör att jag kanske har lite av ett försprång just i den här staden. Men generellt så tycker jag inte att man ska vara orolig att åka utomlands med annorlunda matkultur, för att du kan styra ditt matintag. Jag kan välja att sätta mig på varenda restaurang här och äta mat som jag vanligtvis inte äter hemma, men jag tror inte jag kommer må speciellt bra av det. Så att nu när det är så här varmt så försöker jag ju dricka, äta så som jag äter hemma, för jag vet att jag mår bra av det. Men det är klart att det kommer bli lite måste man ju leva. Vad bra att jag drack vatten när jag precis har ätit en banan. Jag vet inte om ni ser, men jag svettas så förbaskat mycket. Folk tittar på mig som att jag är dum i huvudet. Vet ni vad jag har gjort för fel? Jag har smörjt in mig med body lotion, vilket gör att min hud kan inte andas i den här värmen. Så jag svettas ju på ställen man inte borde svettas. Så jag behöver gå hem och duscha bort den här body lotion, för att det här, det är fan inte okej. Alltså, jag har bara gått. Jag har inte gjort någon här. Alltså jag är så... Jag tror att jag har fått en vän på magen för att det är så stark sol. Alltså jag svettas på mina armar. Vad är det här? Det är så varmt! Hej peoples. Oh ja, om jag försöker ge er den bästa vin. Ja, absolut. Därför jag sitter här hängande så här. Så att ni ändå ska få se nice vin. Alltså jag har... Berg där, hav där. Alltså jag måste... Jag har varit på basar där jag handlade massa frukt. Och sen... Och så gick jag till Brie frisör, för jag såg att de hade gjort sån här keratinbehandling på en. Och det här fluffet, alltså det, jag vet inte varför. Jag kämpade med att trycka ner min hårfön innan jag åkte hit. Den gör ju absolut ingen nytta här, för det är alldeles för fuktigt klimat för att mitt hår ska kunna hålla sig rakt. Så att, men, och sen så bestämde vi att jag skulle göra en keratinbehandling, och sen ångrade jag mig när jag fick mina lockar nu när jag duschade. Så då gick jag tillbaka dit och sa att jag ångrar mig. Och då sa frisören också att så här, nu när jag ser ditt hår så vill jag inte röra dina lockar. Absolut inte. Jag kommer inte göra det. Hade du kommit med ditt hår så här i morgon hade jag inte rört ditt hår. Så, men han sa det att det hade nog varit jättesnyggt att lägga in lite liksom slingor, alltså att ljusa upp det. Så det ska jag göra det istället, och sen ska jag ha mamma och massage. Jag blev också skjutsad på moped, alltså det var så länge sedan som jag satt på en motorcykel. Och han körde så snabbt, och jag hade ingen hjälm, och jag ångrade mig så fort jag hade satt mig där. Och grejen att han frågade så här, tycker du om att åka? Jag sa nej, kör sakta, kör säkert, för att jag har ingen hjälm liksom. Och hjälm och säkerhetsbälte existerar inte i det här landet liksom. Och han körde så snabbt så jag bara drog han i natthår och sa sakta ner för fan. Jag vet inte om du bryr dig om dig, men jag bryr mig om mig liksom. Men ja, han verkar schysst. Så han körde mig till det stället då som jag åt. Som jag åt mantu på. Alltså det var så gott. Det var så gott. Och jag njöt så mycket. Det är helt galet vad jag njuter alltså. Men det är så otroligt varmt typ. Här fläktar det lite. Så här var det faktiskt ganska skönt att sitta.
Men när jag satt på det där matstället, hela min topp, det blev alltså wet t-shirt contest. Det var jävla tur att jag satte på mig nipple covers innan jag gick härifrån. Annars hade de haft en show. Alltså jag kan inte gå och lägga mig än. Det är det som är problemet. För jag måste äta minst en gång till. Så jag funderar på om jag ska gå ner och bada. Alltså det är ju bara där. Så jag skulle lika väl kunna göra det. Men om vi ska snacka lite så här mat och så då, när man är utomlands. Jag har fått ganska många DMs med frågor om liksom vad jag äter till mellis. Ibland äter jag mat till mellis. Det beror liksom på. Om jag känner att jag är hungrig, då äter jag så att jag blir mätt. Och sen så ibland är det en frukt, det är därför jag prompt köpte frukt. För jag vill liksom alltid ha frukt nära. Ibland är det en macka. Och här är det ofta bara liksom, alltså frallor eller så här, tjocka alltså vita limper. Så att det blir inte så mycket bröd här. Men annars så kan det vara en knäckemacka med ost och skinka liksom. Nötter. Sen generellt så blir, alltså nötter är ju typ, en påse på 70 gram är typ 522 kalorier per 100 då. Men alltså, jag kan tycka att det är liksom, alltså det är en helt fucking måltid. Och då kan jag tycka ibland så här, det är kanske bättre att äta måltiden om man är så hungrig. Och visst, en över nötter per dag. Men med så många kalorier kan du få i så mycket godare grejer. Som du står dig och blir belåten också. Att du blir, alltså jag blir ju inte mätt och belåten på en påse nötter. Det är bara en aptitretare. Men jag får ge mig en hel måltid. Alltså energimässigt. Så att, men jag köper nötter. För att i den här värmen också så blir det ju på automatik att jag inte vill äta lika mycket. Men jag behöver ju fortfarande få i mig energin för att jag ska orka vara i värmen. Hänger med? Det är lätt att äta nötter. Doppa nötter i en banan och bara smack klart. Sen vet jag ju att det blir det är ett mellanmål liksom. Grejen är att både på Instagram och typ på Google Maps, alltså du kan ju zooma in så att du ser vad det är för ställen. Alltså du behöver ju liksom inte göra det så jävla avancerat. Faktiskt. Så att ha kul med det. Och sen så här, skulle det vara att det går åt pipsvängen, då får du väl göra det då. Det finns alltid ägg på frukosten. Det är bra. Liksom. Man fortsätter, alltså det, så här, det är jätteenkelt. Jag kan välja att sätta mig på McDonald's, Burger King, whatever. Jag kan välja att gå till ett ställe som serverar pasta carbonara, pommes frites och såna här måltider. Jag kan välja att googla lite och hitta inhemsk mat som liksom är lagad av en Anne som serverar mig riktig turkisk mat. Allt beror på hur mycket du själv vill lägga ner tid på. Det är alltid så. Man vill alltid ha liksom det enklaste, det snabbaste. Men det är inte alltid att det blir bäst. För oss opererade. Alltså det handlar ju om hela det här att du hela tiden måste tänka. Tänka. Gör rätt val för dig. Om du bara på din semester äter skit, hur kommer du må när du kommer hem då? Kommer du må bra? Do you baby, do you. Kommer du må dåligt? Tänk dig för innan. Välj något annat. Välj något som får dig att må bra när du kommer hem också. För att det blir ju en liten annan värld när man är på semester. Men du kommer komma hem till verkligheten. Så gör ett val bara. Det är inte så jävla svårt. Det är faktiskt inte det. Jag tycker inte det. Men ni vet att jag också är otroligt strikt. Så att... ni ska fan få se mig äta en banan. Nu har jag hämtat en banan nu. Och så, de är så små och så kompakta. Men ni ska inte få se mig äta en banan. För jag kom på att det är bättre att jag filmar när jag äter äpple. Är på det. Det är otroligt.
otroligt fint här. Gud, vilken dag. God natt. Jag har inte varit här på 14 år. Och jag vet inte hur utvecklingen har blivit. Om man tänker till utvecklingen i Sverige, där maten har blivit mer och mer skräp, så vet man ju inte heller hur det är i andra länder. Men frågar man lokalbefolkningen så får man ofta tips om bra mat. Som nu sitter jag här och snacksar på olika typer av dolmar. Och det var för att jag sa till frisören att jag vill ha riktig mat. Jag vill liksom inte äta den här carbonara, pasta, pizza, hamburgare. För det ger mig ingenting. Ja, dumping kanske då. Men energimässigt så ger det mig ingenting. Alltså man kan ju köpa med sig nötter och bars och liksom såna här grejer från Sverige, men alltså bars är bara, det är godis. Jag menar, det kan du lika gärna köpa godis här nere eller vart du nu reser. Och nötter, jag vet väl inte något land som inte har nötter, eller? Så att jag har med mig proteinpulver just för att jag vet att maten här kan vara ganska fet och ganska kolhydratsrik också. Så att bara för att om jag skulle känna att idag medvetet har jag inte fått i mig något värst mycket protein, då har jag, så att jag kan få en måltid protein här inne. Men det är bara för att jag är som jag är. So much food. Thank you. Åh, herregud. Det har varit en väldigt lugn dag idag. Alltså också, när jag är på stranden, alltså jag ligger ju inte och pressar i solen, utan jag ligger under ett parasoll i skuggan. Sen är jag nere och badar ganska mycket, och då får jag färg, men jag ligger inte som vissa, och jag vill kalla er för galningar. Alltså jag ligger inte och pressar i den här värmen. Jag hade ju svimmat på 3 sekunder. Alltså jag hade ju inte klarat av det. Det är för varmt. Jag förstår inte hur ni pallar. Jag har fladdrat med den så mycket att den redan har gått sönder. Det är så jävla bra kvalitet på sakerna här. Den är nice. Jag ska bara lära mig hur man... Oj, oj. Men ni fattar ju. Ha det bra. Hej. Alltså jag har det så bra, ni fattar ju inte ens. Så, nu har jag tvättat händerna.
Alltså det här är så mycket life. Det är så mycket life, people. Här går jag och traskar. Jag har fått lock för öronen. Jag tror att jag är ganska högt upp. Jag måste trycka ut jämnan. Vänta. Så. Här. Sjukt ändå. Nej, det är lock för öronen. Jag undrar hur högt det är. Jag är nog en bit ovanför vattnet. Inte så högt. Men en bit. Jag fick lock för öronen i alla fall. Så ska jag på. I sol. Med en liten vattenflaska. Och så vet jag inte vad som finns runt hörnet där borta. Men det blir spännande. Jag vill trycka ut jämna. Kanske ska dricka lite. Kanske försvinner. Det är en som har flörtat lite så här. Jag har inte träffat honom någonting. Men han har flörtat och försökt få mig att hänga med honom och så här. Och så tänkte jag så här, men jag kan väl äta frukost liksom med den här snubben. Och då säger han så här, alltså det är så osexigt så att det finns inte. Och så jävla bä. Då säger han så här, men kom ihåg våran deal. Och jag var så här, jag visste inte att vi hade gjort någon deal. Men vad är det för deal då? Han bara, jag tar dig till vackra platser och du står för maten. Och jag typ kräktes i min mun alltså. Jag behöver inte en man att ta mig till såna här ställen. Jag hittar hit själv. Alltså det är ju helt magiskt. Helt fantastiskt. Nu är det för varmt. Nu vill jag bara vara på hotellrummet igen. Med AC:n. För nu har jag exponerat mig för mycket för den här värmen. Och jag har sån jävla lock för öronen. Kan man komma runt här och sen komma in? Här var det svalt och skönt. Nice. Alltså, här kan man ju ramla ner. Jävlar. Och dö. Jävlar. Jag har helt fel skor för här alltså. Jag har ingen jävla aning om vart jag är på väg någonstans. Jag går bara med lock för öronen. Det är otroligt jobbigt att ha det här slående locket i örat. Och det är inte, jag vet, i början på min resa så fick jag ju sånt lock för örat när jag var hungrig. Men jag har precis ätit frukost. Alltså är det här wrong turn moment eller? Det är tur att jag har vatten. Alltså. Ja. Trevligt då. Inga ormar i sikte. Här är en trappa. Vart tar den mig? Ja, men snälla. Ska jag gå på den där trappan? Är det en sån trappa eller är det bara ett berg? Ja, fan. Vem kommer ihåg en fegis? Ingen kommer ihåg en död mimmi heller. Aj, satan i helvetes jävla satan. Thank you.
Då var morgonrundan sprungen i ett väldigt soligt Alanya. Och det är så supervarmt. Jag avlider. Så nu ska jag till hotellet och duscha. Och äta lite ägg. Alltså det, jag är så varm. Det bara rinner om mig. Men det blir ju så. När det också är 30 grader ute och kroppen gör allt i sin makt för att kyla ner, då blir man svettig. Jävligt svettig. Det syns som jag kissar på mig. Okej, peoples, här går jag. Sista dagen i Alanya. Det här går bara så här. Alltså det är sånt här som man glömmer bort. Man glömmer bort sånt här när man är på semester. Och ofta är jag väldigt ivrig med att filma de liksom första dagarna. Och då är det kul och allt är nytt och sen så blir det någonstans att jag börjar njuta av semestern. Och då filmar jag inte lika mycket. Så det är därför de senaste dagarna har jag inte tagit upp telefonen lika mycket. För att jag bara njuter av att få ha varit här och vara här.